Det är standard som resultaten som är på vårt resultatsystem där. Då kör vi alltså andra ronden. Ja. 3, 2, 1, kör! Du genomtänkt den här roboten här på namnet. Men det kanske är bra. Jag menar, enkelt är ju ofta bra. Jag menar, då kommer du inte komplicera till det hela och göra in massa loopar och göra massa konstigt, utan ja, om den är bra så kommer du bara hitta motstånd och köra ut dem. Jag menar, konceptet är ju enkelt. 3. Ja, här har vi återigen det här då att roboten ska vara 10x10 cm i start och få sedan veckla ut sig, fälla ner sig, välta för att bli större. Men det måste vara 10x10 cm basyta i starten. Och där lyckas man balansera det. Då kör vi första ronden. 3, 2, 1, kör! Nej, jag tror inte. 3, 2, 1, kör! Där gick det ju bättre. Den ja, då kör vi runda 2. 3, 2, 1, kör! Ja, och den tar arkivet. Ja, här har vi alltså en ny robot. Den heter Janus Sears. Och det är alltså ett litet internskämt att den heter Janus Sears, då Janus Sears är en baltisk ostsort. Och balterna brukar göra robotar som liknar ostkanter. Och det är alltså därför den heter Janus Sears. Här har vi då Janus Sears mot Chavelot. Och 3, 2, 1, start! Den roboten som gör bottler, det är alla de förra bottlar som dricker till den, va? Tre, två, ett, kör! Till fråga. Ja, ni kan presentera er och era kreation. Ja. Vad heter den här kreationen nu då? Kubert. Kubert. Ja, då har vi Kubert mot KBBT11. 3, 2, 1, kör! En stadig marsch. Så här, andra ronden. 3, 2, 1, kör! Nej, vi får ta en omstart där. Det visar sig att den andra KTHs robot här, Kubert, startade inte. Den var... startmodulen där var nämligen inte hanterad korrekt. Ja.
Ja, då kör vi igen. 3, 2, 1, kör. Ja, den är inte ute än, men... Kolla, visst är det spännande? Mm. Nu får vi se. Nu, där. Det kommer vara double elimination. Där då du behöver förlora två gånger för att åka ut. Ja. Ska vi starta den här matchen också? Ja. Här är då Kubert mot Charlotte. 3, 2, 1, kör. Alltså KBBT 11 mot Janus Sears. 3, 2, 1, kör. Ja. Och där visar alltså den baltiska oxtanten vad den går för. Nummer 1, 3, 2, 1, kör! Oj, här voltas det! Så. Det är en fin balans på den low cost medium panic. Så. Vi ska starta snabbt. 3, 2, 1, kör! Ja. Tre, två, ett, noll.